Det går! Nej! Fan, han fortsätter ju! Det är fan gasäng! Chasing miracles, no. That's not how my story goes. You could be my hero before I let you go. Cause I don't. What's up, Stig? What's up? Vad gör du? Ut och bryter mark. Vi må åka och kolla på den sen. Luktar olja direkt. Kan du ge på någon sladd? Studsa i så fall, men jag kan pröva. Fan hem. Ja, torpen blir aldrig. Vad hade inte hänt? Det där hade hänt om det var en D24. Precis som den vita som stod där. Det var en gammal riktkändis från vlogg 3. Typ. Vad är det här då? Kör du inte B230? Nej, T5. T5. Hade aldrig hänt på en B24. Definitivt aldrig på en Mercedes diesel eller vad. Det finns en liten chans att det kan hända på D24, men aldrig på en Mersa diesel. OF6-17. Vad ska vi göra, Felix? Ska lyfta den här igen, ska vi krascha den som fan. Vadå för någonting? Kan du köra den igen? Jag har kört den en gång. Krim, tror du nog på det här, eller? Nej. Finns, kör han den där lite bättre än man kan köra bil, då finns det en chans att det kan gå. Fan, det är ju övervikt åt ena hållet. Jag ska sitta åt... Saka nice neon. Hörru, vad fan ska inte kameran sitta under? Nej. Nej. Det här är sån där wish. Flygare, right? Wish flygare. Det är kontroll. Karma. Det är som en sån där gammal Nintendo typ. Ja. Kostar sån här då? Kostar ju typ 8. Så 8000 kan bara... Ready to start. Press and hold the start stop button. Moderniteten idag. Det är nu det blir så här, uppe i instrument på Ignition on. Det hör jag nu. Fan, han fortsätter ju. Det är fan gasäng. Vad fan hände? Va? Måste gas med alla motorer. Nu gick jag på propeller om. Det är. Powering off. Fan, degen. Va? Bra start. Fick du med det där? Ja. Fan, vad voltar. Vart det gasäng på två propeller? Det är som att man lägger upp en riktig blöt, eller? En riktig sveksnut än. Eriks. Ja. Vad fan gick det? Fan, kraschar ju igen direkt. Vad fan ska on-roaders Johan säga nu då? Det är inte så jävla bra drönchaufför du eller? Vad fan, jag trycker bara på start sen starten. Säg, hämtar du 12:ans ring du? Vart då? Fan, här fastnar ju. Gängar man i dem eller? Jo. Jag vet inte om du snurrar i alla fan nu. Det här passar inte. Hur mycket verktyg ska du ha eller? Torva sa du? Nej, skämta bara. Vi håller i den här då, så kan vi stå så här. Går vikan här i sin? Ja, du kan dra ut. Vilket håll ska? På linjen. Okej. Okay. Men det är ju vanligt. Ja, det är det. Ja. Passar bara den på typ den då, eller vadå?
Så de snurrar åt olika håll. Ja, men när det, ja precis. Det där är ju, den här är ju vänstergängan. Vad fan händer? Nej, det är vanlig gäng. Vanlig. Jag skojar. Men vad är det på den där då? Så jävla smått som man ser ju fan. Det är där nere. Det här uppe är ju för stor gäng det. Mm. Kolla på pilen du är uppe på. Nu ska dras åt så. Ja. Ja. Tror jag. Right gang. Den här är ju likadant. Den här är ju... Vad har du säga om det här? Blir det bara kaot eller? Ja men titta på den där från toaletten. Vad står det där? Titta att det ska vara en sån här. Ja. Det håller. Ja, det ska vara en vänster. Fuck. Hade du bara en också? Vänta, vad är det? Drönande. Där du är. Det finns väl ingen som har en sån här vinge här eller? Nej, för modernt. Vi ligger 10 år efter tiden här uppe. Så jävla cool ut där. Fan, jag tar med drönarna upp igen. Kör lite för boys. Första starten med knäppta vingen. Vet du. Ja, det är bara att packa ihop där då. Det finns inget att göra. Mountain Machine. Vart är E.T.? Såhär. Nya passet. Det får inte känna igen oss. Alla med alla är nytt. Lille Dahl Snöskoterklubb. Vill du se om man startar eller? Ja, får se. Bergqvist, håll upp va! Här finns en gubbe på jobbet. Klaras morbror säger så här. En sån här 5-9. Då ska det vara 3 primeringar. Första rycka, han ska in på verkstad som gäller. Patricks värsting. Det räknas det där. Det räknas? Fint. MK-19 ska utvigas lite. Du måste vara kommentator Klimpen. Kommentator? Ja. Ja. Det är dåligt att lyssna på. Va? Såg inte dåligt. Fan, Klimpen är nervös eller? Rätt mycket skit. Fan, vad hänt hörru? Du kom halvvägs. Ja. Tryckslangen har hoppat lös från kardanröret där. Luktar lite hårt. Oh, va? Oj! Oj! Oh. Får se. Oj. Har vi med en stor korv eller? Den här mår han. Fy fan. Kolla. Det där är bra. Du kan säga så här Felix. Det är därför han kryper av. Ser du kraftgatan här eller? Ja. Här har de åkt rätt mycket skidlyft med E.T.N. Är det den här du har pratat om? Ja, den är över här. Kraftgata norr. Norr? Är det bra att tyna så här eller? Ja. Ska vi byta tull mot Elmion då? Ja, jag måste göra det. Det blir HX200 tror jag. Hon ska orka med er i baksätet så. Den här sa du till mig. Vem som är? Melle, kolla på mig. Ta på dig bältet och klipp för du jävlar ska åka fort. 740 D24. Nu ska du åka fort, vet du. Nej! Va? Åh, flöglös. Igen? Kan du åka upp på dammen eller? Vi gör så här. Nej, du ska sladda upp för dem. Ja. Nu. Fan, han kommer här och skråar med E.T. nu. Men tänk nu om vi stod här liksom. Så här. Sen kommer Stoffe helt plötsligt med SDI. Ja, det hade varit en syn. Tjena grabbar, är ni här då? Fan, är du då Stoffe?
fan ut och testa lite. Vi åker lite bug race. Bug race. Som tangen skulle ha sagt, bug race. Vad heter det? Vad hände här om dagen då? Vad då? Nej, samma dag jag kom hit, då skulle vi på middag hos farsan. Ja. Hur slutade det då? Ja, det var shot efter shot efter shot efter shot. Du slänger in några eller? Slänga in några klipp kan du, ja. Får de se. Det var inte kul kan jag säga. Definitivt inte kul dagen efter. Vad gör du? Käka. Orkar inte klimpa sig upp här. Vart är du? Ja. Oh. Åker hämta Ebbe och kör hit hon eller? Ja. Ta den på en gång nu. Det är för fansen, det är repris. Det är för fansen. Klara kör ju, vill du ha? Men, fick inte jag vara med ja? Det är jävla otrevligt. Skål. Inför fansen. Inför fansen eller? Går han tungt eller? Dra åt helvete! Vad fan var det? Gör du? Vad var det? Var det? Nej! Nej! Ökert! Kolla om det här. Vad gjorde du nu då? Vad kom den här då? Hon är vek upp. Lite improvisoriskt så här. Lite falskt. Ja, falsa med multipolygrepen. Nu ska vi få mering av det. Mering? Ja. Vadå då? En bilarang. Den är djur. Ja. Den är djur. Och mekningen, den är rymden. Ja. Det fanns bara först nu. Va? Tagge. Vet du hur kallt det är ute eller? Nej, det är fan sommar. Just, hälsa nej. Till Tompa. Jag gör det. Ja, hang loose. Fan, är du rädd eller? Va? Höll du på att skrika över krön eller var det TB? Konstigt. Var det TB eller? Nej. Höll du för fan på att flyga ut? Vi ska ta S-kurven här borta. Okej. Okay. Det går! Vad fan? Det sprutar in här ju! Ja, vad fan? Jag säger inte, måste ha hel lyset på! Oj! Gud. Går det backa upp eller? Nej, kolla här. Det blir gott. Kolla här. Jag tror inte det bara var gott lite mer ju. Vad har de gjort? Ja, hörru. Va? Someone call 911. Ja, fan jävla skit. Här sitter vi. Det här får man inte upp med bil eller? Jo, fan den häckte vi drar lite i dragkroken. Kungus. Ja. Kolla fram hjulet. Kolla fram hjulet. Va? Har du kränkt av det? Nej. Nej. Vadå? Hjälp till att dra lite dragkroken då. Det här blir 300 plus. Men för fan, jag har en dragstur med en meter kort. Gud. Åh. Först där uppe. Jag hade kunnat dött där. Nej, men lugn. Nej, säg det var väl sätta in en kraftstation där. Ja, men kolla inte. Sten där nere. Ja, precis. Vad fan? Där vågar ju, där hade jag kontroll. Det här chansar ju lite. Du måste ringa Marcus för han har fått en spade i julklapp. Who you gonna call? Marcus Olsson. Kommer du Walter? Mackan Olsson eller? Mackan Olsson, Kevin Öhman. Komma. Tjena. Tja. Vi har sett att du har fått en spade i julklapp. Ja. Vi behöver den. Ja, på dammen. Ja, då. Melkvist har kört av utav helvete. Nej. Jo, och så behöver vi fyrkraft då. Vad fan, det står ju borta. Vart står ni då? Kraftstation! Ja, kraftstation. Där man fiskar typ. Får du åka ner där? Ja, nej inte ner där utan på vägen. Ja, det var nog fan långt ifrån. Vi åkte ner där. Vi skulle ner och dra gädda. Har kört av det jag håller på att köra av? Ingen aning.
Kolla på Instagram, på bangården. Ja, om jag kommer om ett tag då. Ja, bra, hej. Har du en lina och grejer eller? En kort jävel. En kort jävel har vi. Räcker det eller? Det ligger bak i E30, du kan hämta den i bakluckan. Den står vid Klimpens garage. Ja, förresten. Ja, hej då. Vad sa Mackan Olsson då? Mackan Olsson kommer med fyrkraften. Tjena kompis! Tjena Mackan Olsson! Mäck bärgning här, AB. Har du med en stor skåpvärn eller? Nej. Tog du inte med spade? Det glömde jag. Nej, va? Vi får väl dra upp han. Det är ju fyrkraft. Det går inte bakåt. Vadå då? Vi har redan provat. Men vilken bil då? Robin. Du har inte med 2,5 tons buss i alla fall. Låg inte du och så? Jo. Jag hade gått och lagt mig. Öppna presenten med flickvännen. Mys ner oss. Tja. Har du spade eller? Så tog du inte med dig spade? Nej. Jag är ju för fan nyvaken. Mackan Ols löste. Fan, nu vart det 2,5 ton i bilen. Och... Ja. Det var för att jag klev in. Ja, det var därför det gick. Vart lite tryck på driven. Man måste bjuda lite. Ska jag bara dra på första kurvan? Ja. Gött att sätta sig igen då. Yes! Jag vet inte. Åh, jävlar, titta! Jag skulle aldrig ha tvekat. Jävlar vad luktar bränt. Nej. Visst är det? Fick i fyran. Ta en. Om det var ny nyss.